Vem har bäst reflexer? Jag. Jag vann den. Ja. Vad skulle du säga är Mattias främsta egenskaper som målvakt? En väldigt komplett målvakt. Bra på distansskott, bra på närskott, har bra utkast. Så. Komplett, skulle jag säga. Mattias, vad skulle du säga är Johans främsta egenskaper? Det är ungefär samma sak, men det som jag tycker är väldigt duktig på det var här och nu. Att under matchen har kunnat fokusera väldigt bra på just det här momentet. Och även om det händer något i matchen som kanske inte är förutsett så är han väldigt bra på att reagera på det och framförallt på närskott och komma ut snabbt. Hur högt rankar ni er själva som målvaktsduo i detta mästerskap? Som duo så tycker jag att vi kompletterar varandra väldigt bra och kanske också är det en duo och ett mästerskap som delar på det mesta som tillsammans med svaret åstadkommer en bra nivå och en grund som vi som lag kan stå på. Vi är starka bakåt och vi visat flera mästerskap idag tycker jag. Vi släpper in få mål och det är väl vår största styrka kan man säga. Så försvars- och målvaktsmässigt så ligger vi nog bland de topp 3, 4, 5 i alla fall. Johan, berätta något om Mattias som vi inte vet. Han tittar otroligt mycket på handboll, på video och sånt. Han är väldigt duktig på att studera motståndare och så. Alltså väldigt duktig, kan spelare och så är väldigt bra. Som är tacksamt för mig som inte kan det lika bra. Så jag undrar över någonting så är det lätt att fråga Mattias vad han brukar ha koll på det där. Mattias, berätta något om Johan som vi inte vet. Ja, det är kanske mest de sakerna som vi inte ska veta i så fall. Det är väl bäst vi håller dem här under fyra ögon istället. Helt omöjligt.